om det går för sig. Fast, är någon som, kollar på Big Brother? Nej. Är inte det? Det händer väl ibland att man, inte har något bättre för sig. Och kan det bli så här. Jag ser på 10 människor som går in i ett och samma hus. Och var och en av mindre utstrålning än mörkrumsljus. Och alla ska de slösa bort ett helt kvartal ihop. Men ni och andra stolps går till något korkat mediaskop. Den själva pointen är ett stort offentligt ingenting. Och själva ingentinget är i sig en happening. Vem kastar solidariskt på sitt liv och tittar på? Jo, dom jag är den och aldrig någonsin får stå på. Det raljerar lite andra grejer som jag står med på också. Som till exempel. Jag tycker att Carl Bildt har någon slags sexapil. Det var ju faktiskt så att, när Carl Bildt var statsminister. Så blev han utsedd till, jag tror det var Sveriges fjärde sexigaste man. Vet du någon som kom på tredje plats? Leif Loket Olsson. Två av Sveriges sexigaste män. Sexigt. Så säg mig vem som anser att Carl Bildt har någon slags sexapil. Vem som har Riverdance som ringsignal till sin mobil. Jag undrar vem som köper färdighackad djupfisklök. Som har te med kaffesmak innan jag tänker, köp! Vem dricker läskedryck som har salt lakritssmak? Vem står i kö för att få nedras på någon stekahak? Ja, det måste ju finnas en massa människor som vill ha det så. Som jag är dömd och aldrig någonsin får stå på. Vem köper tyska schlagers när man gör reklam för det? Vem ser på usla filmer bara Britney Spears är med? Vem spelar smokey låta hemma när de har partaj? Vem får till Götet för att se på Bingo Lotto live? Någon som har tänkt tanken? Ja, visst. Vem tycker Michael Jackson är vann en man med klass och stil? Inte det heller? Vem tar ett lån och smäller allting på en sprillans bil? Som tappat halva värdet bara man kört därifrån. Jo, om jag är dömd och aldrig någonsin får stava på. Men allra värsta saken av alla måste nog ändå vara den här. För vill man bli både stark och smal utan att göra något, kan man visst köpa någon slags bälte från tv-shop. Och om man äter chips i tvn och har tätta på, blir man en tvättbrädesmodell, fast mera mätt och så. Är detta skärp och raffinerad form av trolleri? Finns det något annat bälte man får större hjärna i? Finns det något sånt som funkar, tänker jag beställa två? För jag är dömd och aldrig någonsin får stå på. Om jag får räkna mig en liten stund åt statistik. Intressanta grejer faktiskt. Kan vi ta en... Vi kan ta en nyårskö i någon stor systembutik. Men det borde ju någon i den här kön vet om att strypsex är. Och någon annan önskar mest av allt just att den visste det. Någon tycker att knegarna i Kina har fått korrekt betalt. Någon ska ha fest och sätta på absolut 80-tal. Och någon annan har just köpt någon löjlig prima just har skrattat då. Som jag är dömd och aldrig någonsin får stå på. Men alltså ärligt talat. Är man bättre själv då? Är man det? Nej, knappast för själv så sitter jag stressad vid stökigt bord. Med häcken i vagn och ser på allt jag borde gjort. På allt jag gjort för sent och allt som skitit sig. Som sann bohem ber jag en bön om disciplin i mig. Det ligger dammråttor av taxistorlek i alla hörnor.
Och klockan går och hinner säkert före mig till dörren. Och som en zombie utan egen vilja sitter jag och tror att allt liksom ska hålla till sig själv någon dag. Så jag ser på dem som inte gör någonting där i sitt hus. Jag tänker på sånt där tills någonting gott och det blir ljust. Och då så har jag ju målat in mig själv i samma vrå som dem som jag är dömd och aldrig någonsin ska man på. Så kan det gå. Johan Johansson här. Nu är det dags för min låt som är med längst titel, tror jag faktiskt. 10 ord. Var det första är 20. 20 spänn på kontot och en plånbok full av hål heter den. Någon som känner igen sig i det begreppet? Ja, det gör jag.